Hon är Sveriges mest hyllade rappare just nu och lovordas för sina texter som verkligen bryter mark. Det har varit minst sagt ett framgångsrikt år för Silvana Imam. God morgon och välkommen. Jag är så glad att ha dig här. Jättekul att vara här, verkligen. Vi sågs ju för ett år sedan ungefär på taket. Och ja, det var första gången jag hörde det. Jag blev fullständigt golvad. Ja, vi pratade över, lite efter ja, det. Och, hur proffsig du är. Men det, jag vet inte, det kanske också så här, du ser inte ut som min stereotyp i alla fall av en rappare. Så stod du där bara lång, blond och så här, och bara ägde. Stark. Och stark, ja, precis. Och det är viktigt. Du, hur har det här året varit? För det har ju varit enormt framgångsrikt. Det är bara några saker. Årets liveakt på Manifestgalan, 3 nomineringar på Grammysgalan, årets homo bi trans på QXG-galan och enormt hyllad av en enig kår. Ja, alltså det är helt, när du läser det så är det helt otroligt. Jag trodde aldrig att det skulle liksom gå så här bra för mig. För att jag, ja, men du vet, man har, jag var rädd och så förut. Men det känns helt fantastiskt. Och jag kunde inte vara lyckligare. Mm. Alltså, har det gått för fort? Liksom? Hänger man med i den här, alltså, det är det som, det började ju inte 2014, det vill säga arbetet med musik. Det har jag ju jobbat på i ungefär 5 år. Så det har ju verkligen så här klättrat, gått stegvis. Men det var 2014 som jag träffade då RMH Babak, som det verkligen så här, vi började prata om musik och visioner och idéer, och de liksom sammanflätades och så blev det här. Så det gick verkligen inte över en natt, och att så här, vi jobbar väldigt mycket, så att vi har jobbat liksom 1 år i sträck. Mm. Och det säger så här att man måste jobba hårt, men jag tänker, är det fler anledningar liksom till att det går så himla bra just nu? Eller är det bara det hårda slitet, att bitarna faller på plats? Alltså jag tror inte att det har varit någon i populärkulturen som har pratat så rakt som jag gör. Och att det konceptuella tänket som vi har, att det liksom inte har funnits riktigt. Att så här, jag jobbar med olika konstnärer, att jag tar fram, jobbar med, gör olika element för att ta fram liksom den här min värld. Mm. Att den ska presenteras på ett sätt som inte har presenterats förut. Och att jag säger saker som inte sägs, som behöver sägas. Mm. Men kan det vara, Silvana, jag tänker på de som inte känner till din musik eller har hört dig i rappa. Ja. Berätta, beskriv vad du brukar ha med i texterna. Nej, men jag är en, vad ska man säga, jag pratar mycket om rasism, homofobi, feminism. Och är väldigt rak och ärlig med dem, i de frågorna. Liksom, det är inget jag så här, dansar runt eller något sånt, utan jag är väldigt så här, för mig, alltså, allt det här är liksom, egentligen betyder inte det någonting. Mm. För att det är själva aktivismen och folk som betyder. Och att jag får göra den musiken för att faktiskt förändra någonting. Det är vad som betyder. Mm. Att vi sitter här är jätteroligt. Det är ett plus. Men det är liksom, det är vad det är. Du är enormt tydlig och det är så härligt och befriande tycker jag att höra. Det är nog säkert fler än jag som känner så. Jag tänker, du säger jag vill ha Beyoncé, jag vill ha Rihanna. Männen har alltid rappat och sjungit så, eller hur? Om jag har gjort Nej, men på de männen har ju sagt så om kvinnorna. Precis. Men när en kvinna säger så om en annan kvinna, då helt plötsligt så har jag folk till. Liksom. Mm. Ja, men att ta den platsen som inte är för dig att ta egentligen. Mm. Och det liksom uppmanar jag alla att göra, oavsett. Ja, alla bara. Det måste vara skönt att vara så tydlig. Ja, men jag skulle inte kunna göra det på ett annat sätt. Nej. Jag har liksom inte så många filter. Alltså så här, och det är ju både min liksom gift and my curse, om man säger. För att jag bär mina känslor här. Liksom, så att, och det har jag fått skit för. Men jag kommer inte förändras, för att det här är jag. Och det finns så mycket mer att göra och så mycket mer, du vet, att förändra. Så att återigen, att det här är bara, det är lite så av en plastvärld. Det är inte på riktigt för mig att sitta här och, du vet, det riktiga jobbet kommer när jag går till studion och skriver om det här, gör det här, du vet, att vara bland människor på riktigt.
Vi var inne på det här med bitar och falla på plats. Och där, men ändå så, det tog lite stund innan du kom ut och berättade att vi är kärlek till kvinnor. Så vi ska kolla på Gaygalan, hur du resonerade kring det här då. Ja. Om jag visste att jag skulle stå här för 10 år sedan så skulle jag kommit ut mycket tidigare. Det tog lång tid för mig och det var väldigt jobbigt. Vi HBTQ-personer och heteropersoner driver en gemensam kamp. Och den är den mot rasismen. Okej? Okay? Ut med rasisterna, okej? Okay? Supertydligt. Precis som du brukar när det gäller dig. Där såg vi din kärlek också. Ja. Vad har hon betytt i det här senaste arbetet? Hon har förändrat mitt liv helt och hållet. Att vi båda gör musik. Att vi kan prata om allt det som det innebär. Att Beatrice vara Eli som är känd också för många. Att vara offentlig person, att vad det innebär. Att det är så himla skönt att kunna prata. Mm. Är det lika självklart för henne? Hon är lika tydlig och rak? Ja, det är hon. Mm. Men vi har ju helt olika, olika... Först gör vi olika musik såklart, men olika sätt att prata om det också. Ja, hon är supertydlig, det är hon verkligen. Men hon... Ja, det är på ett annat sätt. Liksom. Det får du fråga henne om så jag inte säger någonting fel. Men hon inspirerar mig väldigt mycket då, till att våga vara den jag är. Och verkligen hennes scenframträdanden är bra. Och ni inspirerar många tillsammans också. Vad hittar man självförtroende? För det krävs ju en hel del sånt givetvis att våga vara så tydlig som du är, Silvana. Mm. Du har ju spännande bakgrund. Mamma från Litauen, pappa från Syrien. Mm. Hur har det varit att växa upp med den bakgrunden? Det har varit helt fantastiskt, självklart. Jag får ta del av olika kulturer. Men det har också varit svårt för att jag aldrig riktigt blivit accepterad som svensk. Och det är därför det blir så komplicerat för mig att att jag är vit. Och att jag tas som att men du har haft en vit uppväxt. Du är svensk och du vet allt om svenska traditioner. Nej, jag egentligen inte vet så mycket. Jag har inte liksom, vi har firat jul och så. Men vi har inte hus på landet. Vi har lägenhet i Syrien. Precis, men vem tycker du liksom gör den kategoriseringen har du upplevt när du har vuxit upp? I skolan blev jag retad för att jag bröt, till exempel. Men du låter ju som en invandrare, fast du ser ut som en svensk. Folk får inte ihop det. Okej, du vet. Mm. Återigen, där bröt jag också mark på något sätt. Men det blev så svårt för mig, såklart. Mm. Det var tufft i skolan också, eller hur? Du blev mobbad. Ja. Men jag vet också att du hanterade det på ett väldigt rakt och modigt sätt. Ja. Berätta. På gymnasiet så jag var väldigt ambitiös och det tyckte varken eleverna eller lärarna om. Hur kan de inte tycka om det, undrar man ju. Ja, men jantelag och sånt som finns här i Sverige bland annat. Jag höll ett anförande för lärarkåren. Och berättade om min situation i så här tredje person, typ att så här hon, det var inte jag, men det var jag. Ingen kom fram, ingen sa någonting efter det, det bara tystades ner. Och det är ju så att så här, vi lär oss att inte tro på oss själva. Vi lär oss att det är den här boken du ska gå efter. Därför är det så här, det är den här normen du ska följa. Så därför ska du passas in här. Du vet, vi stöps in i mallar, allt det. För mig är det, alltså, du vet, jag bryr mig så lite om sånt. Jag skiter fullständigt i vad folk säger, tycker. Det viktigaste är att det kommer från hjärtat och att det kommer från en god plats. Alltså, punkt. Och sen, du vet, du frågade så här, vart självförtroende, vart du får det. Jag får det från andra människor. Från min syster, min mamma.
Ja, jag vet inte. Det är så svårt att så här pinpointa, men jag alltid, alltså sen jag var 7 år och hade kort hår och blev retad för det, så har jag så här, men vänta, det är ju inget fel på mig, men du säger att det är fel på mig. Hur ska jag hantera det här i mitt 7-åriga hjärna? Alltså så här, att det liksom ändå, att det fanns en analys fast jag var 7 år. Men, ja. Det är jättehärligt att höra att man även som 7-åring givetvis, om man ja, det, har trygga det. Förhållanden runt omkring sig, kan göra en sån analys. Men jag tänker så här, för ja. Du är, som jag sa, det går ju liksom inte att bortse ifrån. Lång, smal, ljushårig, och så levererar de här starka, skitstarka texterna. Känner du att du har liksom tvingats in när du pratade om norm? Mm. Eller är det liksom, det hör till det här, att du ser ut så här? Liksom. Exakt, det här är en väldigt bra fråga. Egentligen kan ju inte jag svara på den. För att jag vet inte, varför sitter jag och har smink på mig nu? Mm. Hallå? Alltså så här, såklart att jag är påverkad. Mm. Självklart, ja. Men det är också ett aktivt val jag gör. Jag har inte alltid sett ut så här. Jag har haft liksom, så här, kroppsbehåring på ett annat sätt. Och jag har haft kort hår. Jag har liksom, gjort den grejen. Och kanske gör den igen imorgon om jag känner för det. Men att så här, det är aktivt val att sätta på sig smink. Ja, nu vill jag ha på mig smink. Jag får finare hud. Typ så här. Visst, man gör mycket utan att egentligen veta. Eller att det Precis. Är aktivt ställningstagande. Precis, men att det är så här, får jag bara säga en sak. Att det är så här viktigt bara att känna att vad du än gör, hur du än ser ut. Om du är okej med det, så är det bra. Att det är så här, om du vill se ut, om, till exempel som jag ser ut som normen, det är okej. Om du inte gör det, det är också okej. För det finns inte så här, det är bättre att ha kort hår än ha långt hår. Det är inte den analysen vi ska, det är inte den diskussionen vi ska prata om. Jag skulle kunna prata med dig i timmar, känner jag, om allting i samhället. Du är här för att du har en ny EP ute. Du ska snart köra din andra låt, Zoom, från den. Ja. Jag ser fram emot det. Mm. Då händer det mycket där borta framför skärmen, vet jag, för jag har tjuvkikat. Tack snälla Silvana för att du är här i Nyhetsmorgon idag. Tack. Viktigt.